Hårdare Simon! Så, nu. Vänster. Viktor, den är av. Vänster, så rakt fram där nu. Boxa på Simon! Bra där. Hon är rätt liten, du kan slå rätt hårt. Slå till du Simon, boxa så som du brukar boxa på mig. Vänster Simon, bra Simon. Okej, försök flytta på dig så att hon inte hittar det. Försök gömma dig från henne. Precis. Försök hitta det bak. Kolla, nu är du bakom henne. Nu kan du bakom henne. Nu kan du Så bakom henne så. Nu. På. Slå. Nu slår du. Boxa hårt. Nej, du är hårt. Nu Simon! Lite ojämnt. Här bort. Here we go. I'm here. Nu står du. Here he is. Stå. Stå Simon, boxa. Framåt. Jump.